Hej och välkommen till Plugg efter plugget online. Det är sannolikhetslära som gäller. Jag skulle visa ett riktigt, riktigt bra tips eller ett knep när man ska räkna ut sannolikheten då man har att göra med kast med två stycken tärningar. Kast med en tärning, det är hemskt enkelt att räkna ut. Hur stor sannolikheten att jag får en sexa och så vidare och så vidare. Men om man har två tärningar så blir det lite konstigare, för då kan det ju vara olika kombinationer. Får jag en fyra med den ena tärningen, så kan jag få en trea med den andra och så vidare och så vidare. Det finns alltså 36 stycken olika sätt de här kan kombineras på med två tärningar. Och då är det ganska svårt att hålla det i huvudet när man ska börja räkna. Och därför så kan man göra en sån här liten diagram som gör att man inte ens behöver tänka. Helt fantastiskt smidigt. Där man då på y-axeln i det här fallet, spelar ingen roll alltså egentligen. Det är alltså att t1, alltså tärning 1, den ena tärningen, 1 till 6. Och på x-axeln i det här fallet satt jag tärning 2, 1 till 6. Och de här små kryssen då, de symboliserar de olika kombinationerna som två tärningar kan ge. Så exempelvis det där krysset, det visar att jag får en 2 med tärning 1 och en 3 med tärning 2 exempelvis då. Och så vidare och så vidare. Har man det här diagrammet så är det jätteenkelt att svara på. Exempelvis som jag frågar, hur stor är sannolikheten att jag får en 2? Jag ser att det är så rätt. 2-2 när jag kastar med två tärning. 2-2 alltså. Hopp, då tittar vi. 2 och 2 med den andra tärningen. Det är den där som visar det alltså. P, 2 och 2 när jag kastar med två tärningar. Det finns ju bara en kombination här som visar 2-2. Va? Och då ser jag att det är en sån utav 36 möjliga kombinationer. Alltså svaret är 1 av 36. En 36-del. Alltså inte så stor chans att fixa det där. Om jag istället skulle fråga så här då. Hur stor är sannolikheten att få en 3 och 4 med kast med två tärningar? Få en 3 med ena tärningen och 4 med den andra. Då ska vi kika. Då tar jag bort den där så länge. Då kan man använda samma diagram om man har ritat det här i blocket eller någonting då. Med bläck kanske så kan man sudda. Perfekt. Då ska vi en 3 och en 4. Om jag får en 3 med den tärningen och en 4 med den andra tärningen, då hamnar vi där va. Men jag skulle lika gärna kunna få en 3 med den tärningen och 4 med den tärningen. Då får vi den där va. Alltså så har vi två möjligheter utav 36 va. Så. Det skulle man kunna förkorta, dela med 2 både upp och nere, så blir det en 1/18 där va. Mm. Men det går bra att svara 2 av 36 också. Det går jättebra. Okej, och det är också ganska enkelt. Men om vi säger så här då. Hur stor är sannolikheten att få en poängsumma, alltså man lägger ihop prickarna, en poängsumma som är större en 8. Alltså poängsumman ska vara större än 8. Det skriver här. P. Poäng. Summan. Större än 8. Alltså poängsumman större än 8. Vad kan det bli då? Mm-hmm. 4 av 4 är 8. Men det ska vara större än 8. Då ska vi se. 5 är den ena. Och får jag 4 med den andra, då är poängsumman 9 va? Det är större än 8. Och då kan jag ju direkt säga att jag kan få 4 och 5 med den andra också då. Det motsatta. Hopp. Okej. Okay. Sen om jag får en 6 med tärning 1. För att det ska bli större än 8 så måste jag få en 3 i den andra va? Så jag inte börjar bilda ett mönster här. Jag skulle nästan gissa på att nästa kom där. Vi tittar. 6 och 3, ja visst. Och det är så finurligt med det här diagrammet. Att få en poängsumma större än 8 nu. Det är alltså allting som ligger ovanför den här diagonalen som bildades va. Allting här under är poängsumman 8 eller mindre. Så alla de här då, blir alltså poängsumman större än 8 va. Och då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken. Svaret är alltså 10 utav 36 möjliga va. Så. Otroligt smidigt. Man kan svara på alla frågor som gäller två tärningar om man ritar ett sånt här diagram. Har du ritat ett sånt här diagram en gång i ett block
i ett räknehäfte med bläck, så kan han använda det om och om igen och svara på alla uppgifter, alla väguppgifter och MVG-uppgifter som har med tärningar att göra. Tackar.